Tack Carl Helling för denna härliga utmaning i The Alias Ice Bucket Challenge. Jag antar självklart utmaningen och donerar lite pengar och tar isen. Innan jag gör det så vill jag passa på att utmana Henrik Ehrenblad, Micke Krets och Kristoffer Sjöqvist. Då kör vi. Jag har 24 timmar på er.